Hej och välkommen till Kents H0. Och det är ju det är jag som är Kent. Det blev ju ingen film i december. Jag hade helt enkelt inte tid att vare sig bygga eller filma någonting. Det var en massa annat som pockade på uppmärksamheten istället. Men nu under januari, då har jag kunnat göra en hel del istället. Jag har haft riktigt kul. Jag har kunnat bygga, jag har kunnat filma och det som kanske är mindre roligt då, det är att jag varit tvungen att göra sånt som jag har skjutit lite grann på. Att göra de här förbindelserna som behöver göras emellan stationerna. Det är inte lika kul det. Stationer är roliga för det är mycket teknik på en liten yta. Att dra bara enkelspårig räls en lång sträcka. Det är roligt men inte lika kul då, om man säger så. Men jag sätter fram emot en sak, och det är ju att när jag har gjort de sakerna så kan jag då sätta igång med huvudattraktionen, det vill säga min station då. Och det är ju Järpen. Den kommer ju att innehålla flest växlar, mest teknik på olika sätt, och det kommer att vara riktigt kul när jag kan sätta klorna i det. Och det kan faktiskt bli så att det blir redan under februari månad. Så att den här filmen är inte lika instruerande som några av de andra filmerna är. Det här är mera visning, dokumentation av vad jag har gjort och hur jag har gjort det helt enkelt. Så att varsågod, så får du väl se vad du tycker då. Det jag ska börja med, det är att jag ska färdigställa den här nivå -1 Trondheim. Och jag har ju gjort bangården, så den är ju klar, och gjort fram till hit ungefär. Så att vad jag ska göra nu, det är den här sträckningen fram till Helix. Helix som jag inte kommer att göra än på ett tag, men jag måste ju åtminstone göra fram till Helix så att den här biten är klar. Ja, nu kanske du undrar varför jag håller på och sandpapprar det här när det ändå ska vara där nere som det inte ska synas. Men den största anledningen, det är det att jag kan tänka mig det att när jag sen ska vara där under och krypa och rengöra räls och sånt där, så vill inte jag skära mig på de här vassa kanterna eller få stickor i fingrarna i onödan. Och då kan man ju göra så här. Det är ju ganska enkelt gjort. Den här korken är lite speciell för att de har blandat in gummi i korken. Så att jag upplever faktiskt att
Den känns liksom mjukare på något vis än vanlig kork. Och det innebär ju att då borde ju faktiskt det bli mer vibrationsdämpande, kan jag tycka. Ja, men då är det väl dags att lägga räls. Och jag har ju gjort det lite på frihand förut, men jag tänkte nu ska jag göra ett anhåll. Så att när jag lägger rälsen här så kan jag lägga den emot det här anhållet. Eftersom det här anhållet är då 15 mm, vilket är då det jag har beräknat att den ska ligga i ytterkanten. Sen så ska den gå in emot mitten här. Då kan ju tåget spåra ur och välta åt bägge håll om man säger så, utan att det för den sakens skull ramlar ner på golvet. Jag kommer ju sätta en liten sarg senare också här, så att inte den risken finns på samma sätt. Men i ytterkanten då måste han ligga långt utåt, för annars blir det för liten kurvradie. Så jag ska göra ett sånt här anhåll. Jag ska ta och sätta ihop de här två bitarna. Jag har ju sett en hel del på YouTube att de använder Gorilla trälim och säger att det är en väldigt bra vidhäftning på det. Och ja, ska man ta den ifrån Amazon till exempel, då blir det väldigt dyrt. Därför då blir frakten dyrare än limmet. Men nu hade Clas Ohlson det här limmet. Perfekt. Och medan jag väntar på att det här ska torkat så ska jag ta och skruva i 2 stycken bläck. De 2 bläcken ska jag sätta här under. Så att den nya skivan har någonting att ligga på och det blir en bra skarv. Ja, nu har det gått en timme sedan jag limmade det här anhållet, så att jag ska väl se om det går, och ja, det är tillräckligt starkt. Ja, det var det för mycket, men det gör inte så mycket för att jag ska släppa efter sen så att den blir en trevligare böj. Det viktigaste nu är att det här kommer att passa. Så där. Så får jag drämla ner det här. Ja. Jag använder ju inte drämmel, jag använder ju Parkside, ja, men det jag kallar det för drämla, det spelar väl ingen roll, det gör ju alla andra också. Det jag ska göra nu då, det är att fortsätta och montera resten utav rälsen på den här biten. Och här då så ska jag ha ludda skarvar, jag ska löda skarvarna helt. Men jag ska ju ha skarvjärn såklart. Men jag ska löda skarvarna, så att jag behöver inte ha någon strömmatning här, utan jag har en strömmatning här på den skarven. Här räcker det med att jag löder ihop, det är så pass kort bit. Normalt sett när den här PK-rälsen är helt ny och fräsch, då behöver man inte använda någon flussmedel, för det är tillräckligt mycket flussmedel i lödtännet redan från början. Men det blir väldigt mycket bättre. Alltså tännet breder ut sig mycket bättre och med flussmedel. Så vi tar och gör det nu, annars brukar jag inte göra. Jag brukar inte använda det så ofta. Men när det är begagnad räls,
då kan den vara lite oxiderad och då kan det vara svårare att få lödtennet att fästa. Endast på utsidan ska jag löda. För jag vill inte att det blir en massa tenn som skapar problem för hjulen. Flänsen på hjulet. Utan jag löder bara på utsidan. Och sen kommer lödtennet att rinna ner. Så att båda räderna kommer ju att vara fylld med lödtenn här nere i själva skarvjärnet. En annan sak som är ganska viktig, det är att när man ska löda, se alltid till att spetsen är helt ren innan. För annars är det som så att det kan ligga bränt lödtenn på själva spetsen. Och bränt lödtenn har väldigt dålig ledningsförmåga. Och dessutom så blir lödningen inte så bra heller. Utan ren och fin lödspets. Och sen tillför man då ny tenn. Och då lägger man alltid dit spetsen först. Så att du värmer upp området rejält innan du tillför tennet. Det finns säkert andra tekniker också som används när det gäller lödning och sådär. Men jag använder mig av det som jag lärde mig på lödskolan på LM Ericsson på 80-talet. Och det har funkat bra för mig. I det här området så är jag inte så himla noga. Jag kan med ögonmått se ungefär var mitten är någonstans och lägga. Men vill man vara noga då är det bara att mäta in från varje håll. Ja, då ska vi ta och prova den här biten nu då. Så där. Och så ska det kapas. Det kommer jag inte att visa just nu för det blir lite knöligt. Japp, så där blev skarven. Det är alltså då utfarten ifrån Trondheim och sen då vidare fram till Helix. Och jag har nu dragit rälsen hela vägen fram hit. Här tog rälsen nämligen slut. Så jag var tvungen att beställa mer. Men jag byggde vidare. Så det är klart ända fram hit. Där kan inte jag göra så mycket mer nu för att som sagt här kommer ju helixen att bygga sen. Så att jag fick fortsätta med lite andra projekt. Nästa steg det blir att gå på nivå 2. Den vill jag också färdigställa innan jag kan sätta igång med järpen. Och det jag börjar med det är att jag kör den här delen först. Och fram hit. Sedan så blir det den här delen. Jag gör som så att jag försöker att göra delarna så långt som modulerna är. Här finns det en modulskarv. Så det är därför jag gör träverket då fram hit. Och sen kommer jag göra en bit som går hit fram till nästa modulskarv. Och sen hela den här delen fram till den här modulskarven. Och sen så blir det en hel bit hela vägen fram till Helix.
Här kommer jag inte sätta några klossar nu. Därför att höjden på den här är inte riktigt fastställd än. Allting beror på vad som kommer att hända borta vid helixen. Den som kommer att byggas här borta. Nu ska jag sätta igång och lägga kork på den här biten som jag också kallar för nivå 2 mattmar. Jag har redan skurit till några bitar, men jag ska skära till lite grann mer. Och det ska läggas hela vägen nu ända fram till där helixen ska börja sen. För att inte slösa så speciellt mycket på korken, jag har rätt mycket kork men det är dumt att slösa, så ska jag skära 4 centimeters bitar. För jag har gjort, det har sågat ut där borta på i själva cirkeln, så är det 12 centimeter runt i hela. Och jag vill ha kork på hela ytan. Och det är för att skulle det bli en urspårning och ett tåg välter, så välter det förmodligen inåt eftersom det dras ju inåt. Och det innebär ju då att då kommer det nog vagnar och lok och sådär kommer ju landa då på korken. Så jag täcker hela med kork. Men för att det ska bli lättare att lägga korken så gör jag 4 centimeters bitar som jag limmar bredvid varann. Och just den här korken är så pass formbar så den går att bända även när det är 4 centimeter. Det är bra. Fyra. Och 4. Ja, nu har jag lagt på de här remsorna och det sitter som berg. Det var hur lätt som helst. Så använde jag en sån här rulle och rulla på. Men det behövdes nästan inte. Det var en enormt bra vidhäftning. Ja, kul. Nu lät jag faktiskt torka lite längre, nästan 45 minuter. Och det vart ännu bättre. Sådär, nu ligger det kork på hela nivå 2. Jag har lagt ut lite rälsbitar här för att och växlarna, där växlarna ska ligga, för att se ungefär hur det kommer att bli och hur det kommer att se ut. Här är det tänkt att det ska vara en snedskuren banvall. Jag har ju skurit ut raka remsor. Så det tänkte jag skära ut i efterhand sen. Så att det blir en snygg och fin lutning. Ja, det är ju en hel del då som har blivit gjort. Men det är klart en hel del kvar också. Jag har fortfarande en hel del kvar på nivå 1. Det som Östersund, stationen på den nivån.
Men det kan jag göra lite senare. Jag ser fram emot nu att kunna hugga tag i och sätta klorna i att börja med Järpen då. Så att det blir nog förmodligen februaris film som visar åtminstone en del av det arbetet, eftersom det här är ju då ett större arbete och det kommer att förmodligen fördelas ut då på flera filmer. Fram tills dess så önskar jag helt enkelt tack så mycket till att börja med för att du ville titta, och sen så önskar jag en trevlig fortsättning på det här året, och så ses vi i februari om inget annat händer. Hej då!